Idag ska vi titta på lite blandade elkomponenter. För att vi ska kunna göra lite större kretsar kommer vi att använda oss av en sån här. Den fungerar precis likadant som den lilla. Det är nästan som 4 stycken små på samma. 2 som sitter här, 2 som sitter här. Hela den här raden leder. Hela den raden leder. Här är det på tvären fram till mitten. Sen stopp. Sen på tvären. Sen stopp. Och leder på längden igen. Vi kan använda den på samma sätt som den lilla. Men för att inte behöva batteri så kommer vi att använda oss av en spänningsregulator. Den fungerar så att man talar om hur mycket spänning man vill ha. Jag vill ha kanske 6 volt. Eller jag kanske vill ha 4 volt. Eller jag kanske vill ha 5 volt. Det kommer precis 5 volt härifrån och där. Använder sladdar så jag kopplar härifrån och hit. Då har jag 5 volt här emellan. Och jag kan koppla dem till plattan. Så att jag har 0 volt här, 5 volt här. Men det finns ingen koppling därifrån och dit än. Vad jag behöver göra är att koppla in sladdar själv. Det finns ett litet hål här där jag kan sätta en sladd och skruva fast. Och koppla till kopplingsplattan. Då vet jag hela första raden är 0 volt. Samma sak här. Jag tar en liten sladd. Stoppar in i hålet från sidan. Skruvar åt. Kopplar till kopplingsplattan på rad 2. Och hej. Då blir hela den raden 5 volt när jag har kopplat in spänningsregulatorn. Så då kan jag börja hela den raden 5 volt, hela den raden 0 volt. Så om jag sätter en lysdiod tvärs över så kommer det gå 5 volt genom den. Just nu lyser den inte. Upp lite grann. Så antagligen är det något som inte fungerar. Där. Naturligtvis den svarta i den svarta. Då vet vi att vi har ström och vi har spänning. Om jag nu vill koppla 2 lysdioder i serie så kan jag koppla dem så. Koppla till svart sladd från minus till vilket håll hade jag dem mot? Den sidan vill jag ha minus på. Nedersta raden är minus. Den här sidan vill jag ha plus på. Kopplar från plus till plus. Och de lyser. Vill jag koppla till exempel 3 lysdioder parallellt kan jag sätta dem så här. Så att de sitter ihop. Alla benen där. Alla benen där. Den raden är som en rad. Den raden är som en rad där alla sitter ihop. Jag kanske vill ha ett motstånd. Sätter motståndet. Motståndet visar motstånd. Sätter motståndet där till där till exempel. Kopplar minus. Se, jag vill ha minus på den här sidan. Så minus till den sidan motståndet. Plus till den sidan av motståndet. Och strömmen går då
genom motståndet, genom lysdioderna, genom den här strömmen och tillbaks till plus. Och det borde lysa, men är antagligen glappkontakt någonstans.